blir noggrann än att det bara rinner iväg och det hela havet stormar. Vänster skänkel, höger tygel, lite rakare i halsen. Tänk er höger skänkel, små halvhalter på vänster. Nu är det vänster skänkel, höger tygel, gör vi små halvhalter på. Bra, nu blir lite raka. Och sen lite rullar vänster skänkel, upp mot höger tygel. Rakare halsen så att den inte blir inåtställd. Utan rak häst.
du kan. Vi gör det så att vi trillar in i hög i galopp och vi gör exakt samma sak i galopp. Så det gör vi skänkelvikningarna i galopp. Titta ner på henne för mycket, utan hela tiden titta vart vi ska. Så det glider från punkt till punkt. Lite djupare handen. Höger skänkel, vänster flygel. Så byter det varv, gör samma sak i andra varvet. Thank you.
ungefär det här.